I detta avsnittet så ska jag gå igenom derivering av potensfunktioner. Potensfunktioner och derivata då är det ju. Och om vi har till exempel en, en funktion som ser ut så här. 1 delat på x upp till 2. Hoppas att du kan dina, dina potensregler för den där du kan ju också skriva den som x upp till minus 2. Och Då kanske det är lättare att se hur du ska derivera den här. När vi deriverar den så blir det ju att minus 2 och hoppa fram precis som vanligt när du deriverar. Och sen en minus 1 där. Och Då får du minus 2x upp till minus 3. Som sagt var, potensreglerna här. Då ser du att om jag, tänne, jag vill ha den här positiv. Ja, då kan jag ju skriva tillbaks den som vi hade den från början. Bara att nu är den deriverad. Nu blir den tvåade där uppe istället. Och x minus 2 delat på x uppe till 3. Och det är ju lite speciellt med potensfunktioner för och nu brukar vi ju sätta derivatan till 0 om vi ska räkna ut f'x är lika med 0, alltså där, där lutningen är 0. Men i det här fallet x får inte vara noll här. Det får inte bli noll i nämnaren. Så derivatan saknar nollställen när det är en potensfunktion. Derivatan saknar nollställen. Det saknar nollställen. Men om x är större, x är större än noll när du undersöker, då säger man att f'x mindre än noll. Om vi får ett minus, då är den avtagande. Alltså då sjunker den på något sätt. Och sen så har vi x är mindre än 0 och då är f x, alltså derivatan, större än 0. Alltså då är den positiv och då är den växande. Då är den växande där. Det kan vara bra att eh, kolla på. Och ofta så får du, har du en grafritare så du kan skriva in också och se hur den, hur den ser ut. Den brukar se ut så här. Sen så sticker den upp. Den går väldigt snabbt uppåt, en potensfunktion. Det är en, det är en växande, en avtagande, ser ut åt andra hållet. Bara för att du ska få en bild av hur det ser ut. Så den är väldigt snabb, kan man säga, en potensfunktion. Bra, tack!